En gåta. Indianhus. Här inne bodde vi. Canyon. Keyon's Canyon. Thank you.
Så kommer du til at komme her. Luktar det vatten? Känner du det? Jag hade nästan lite kallt. Akta kameran, det är så tunda dopar. Regnar det? Det är vi. Vi är kört. Ska vi göra det? Nu har jag ju skrop här med som kägar. Och så är det inte så varmt. Am besten durch die Farbe. Na, Margareta. À moins qu'il se soit caché quand je montais, ben je sais pas, hein. Thank you.
C'est bon, j'arrive.